Det låter som ett vapen, en klubba eller något. Bri ost tror jag, sa Julia otåligt. Menar du att någon har brutit sig in och stulit allt det där Alex? De behöver inte bryta sig in ens. Frida låser ju ingenting. Det var bara för dem att ta för sig. Alex stirrade på dem. Och det värsta det är att tänka att någon smygt omkring här och stulit våra burkar medan vi sov. Vad gör vi nu? Georg såg fundersam ut. Varför är ni så förvånade? egentligen, sa han. Vi vet ju ganska säkert att det finns någon i skogen nu. Någon som gömmer sig och eldar och tappar brev och skor. Omkring sig. Och Eftersom det inte precis finns någon mataffär här så tar han eller hon mat på det enda stället där det finns på ön. Mm, men utan att förstöra? utan att försöka skada oss och de har inte ens tagit alla burkarna, fyllde Julia i. Hon stack handen i fickan och tog ett fast grepp om mobilen. Konstigt nog fick det här inbrottet henne att känna sig lugnare. Så du tycker inte vi ska ringa Frida, sa jag. Hon är ju tillbaka i övermorgon, men en sak tror jag att vi måste göra nu, sa Julia. Just det, sa humlan fällor. Vi gräver en djup grop med spetsiga pålar i och lägger grenar över så gropen inte syns. Eller också lägger vi ut sådana där repsnaror som de har i Sherwoodskogen i Robin Hood, så bovarna trampar i dem och får ända upp i trädtopparna. Lägg av, humlan, säger jag kort. Vi ska inte mörda någon för några burkas skull. Och jag skulle vilja se dig gräva en jättegrop som människor kan ramla ner i. Och Jag skulle vilja se Måste Fridas mina också, förresten. Om hon kommer hem och ser en sån grop. Nej, det var inte det du menade att vi skulle göra, Julle.